Alrighty then. Så, jag sa lite fel där. Jag sa helt och hållet fel i förra avsnittet, så det. Del 3 var det då. Förra avsnittet var del 3 faktiskt, var det där då. Så jag sa lite väl... lite orubbligt där. Jag sa lite fel liksom i förra avsnittet, att det var typ avsnitt 4 eller sånt där. Jag minns inte, men det känns som att jag sa någonting fel där. Men jag kollar upp det såklart, och det här är nu rätt avsnitt. Det här är nu det rätta avsnittet, del 4 nu, så det. Ja, jag har kollat upp det. Jag har dubbelkollat det. Så det här är definitivt avsnitt 4 nu, så det. Det här är del 4 nu, verkligen. Okej? Okay? For real, det. For real att det här är del 4 nu, så det. Så yes, så det här är avsnitt 4 som sagt. Let's play New Super Mario Bros. DS då. Jag vaknade för en stund sen på morgonen, gjorde jag, så det. Så I waked up. Jag vaknade för en stund sen, gjorde jag, på morgonen, så det. Och klockan är 8:30. Ja, klockan är 8:30 nu som jag börjar spela in nu på här. Och så tog jag lite kopp kaffe också, så det. Jag tog och gjorde lite kopp kaffe också. Gjorde ordning espresso kaffe till mig också, så det. Lite varmt att dricka, så det är gott att ha koffein, så det. På morgonen, så det. När det kommer till med kaffesorter och det då. När det kommer till kaffesorter och det då. Alltså jag kan dricka vad som helst liksom. Jag kan dricka mörkrostad kaffe. Jag kan dricka typ ljust så här kaffe och det. Alltså jag kan dricka i princip alla kaffesorter och det, så det. Bryggt kaffe, cappuccino, espresso, latte, kaffe latte och sånt där. Jag kan dricka alla kaffesorter och det. Jag kan dricka alla kaffesorter. Jag är inte så himla väldigt touchy på det liksom. Jag är inte så himla pillig av det, så det. Jag tar det kaffe som man har det, sådär. Som man har det väl framför sig, sådär. Och då tar jag det och dricker då. Istället för att hålla på liksom nej. Hela tiden liksom att jag vill ha det kaffe. Nej. Jag är ingen sån liksom. jag är ingen sån jävla typ så här småbarn liksom, som bara för minsta lilla liksom nej. Jag vill ha kaffe latte och det är bims. Bara det liksom. Nej, jag är ingen sån jävla nojig vuxen ens. Jag tar det precis vad jag har. Jag tar det precis vad jag har, så det. Vad jag får, så det. Då tar jag det liksom. Jag menar Jesus Christ. Inga hemligheter? Nej. Nej! Mini Mario! Goddammit! Ah!
Mini Mario, you gotta be kidding me. You gotta be kidding me. A pipe? Ett pipe här. That's it? That's it? Ja, det fanns ingen skärmynt här då. Om inte det kommer här nu. Nej, jag missade den. Goddammit, jag missade den. Nej. Fan också. Ah, ja. Nåväl. Din elaka hammarbröde. Ah, den andra skärmyntet var där nere då. Ouch. Bam, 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 bam. Där hör vi det, melodin. Ah, ta och drick. Ta lite slurp kaffe. jag väntar lite med den då. Jag väntar lite med den svampen då. Eller ska jag ta den? Ska jag ta svampen eller? Ah, wow, wow, wow. Ah, jag kan väl ta svampen då. Save state då. No! No, jag vill ha minisvampen! Nej! No! Yes! Jag vill ha den, tack så mycket! Thank you very much. There! Mycket bättre! Much better! Okej, mycket bättre där nu. All right. Det är en jävla piece of fucking shit där. En secret? Den leder hemlighet. Ah. That's so nice. Aha. En secret. Ah, så skippar man borgen då och det. Men man får ju en extra svamp på köpet också. So that's good. Ja. Gör där banan once again då. Don't die. Dö inte nu. Dö inte för helsike nu. Eller ja. Om inte jag vill behålla min lilla minisvamp så då.
All right. Ta skärmynten. Nice. Där ja. Nice. So nice. Ah, det räknas score. Ah, det räknas score. Det gör det visst det. Jag märkte det. Jag märkte av det precis nu att det räknar ju visst. Det räknar ju visst det poäng till dig. Det gör ju det visst för dig. Au. Oh. Jag såg det precis att det räknade på siffror där. Det räknar visst poäng och det på det här spelet då. Det gör du visst då. Oh boy vad jag sa det fel då. På förra avsnittet. Eller förra. Something like that. Something like that. Ja. Yeah. Ja just det ja. Vattenbana. Okej. Jag gör vattenbana här då. Det är sista skärmynt som saknas här. Sista skärmynt som saknas här också egentligen. Just det ja, där förbannade jävla fisken här. No. Inte det här. Inte this stupid fish. Inte this stupid fish. Do! Jävlar. Holy fuck. Finns det hemlighet här? Det finns ingen hemlighet eller? Jag tänker på kanonkula det. Och skärmyntet också. Checkpoint där. Och så kommer jag kommer save-statea lite emellåt också. Ja, om jag måste ha minisvampa här så är det. Nice, jag kom upp där. Okej. Okay. Skärmyntet. Thank you very much. Okej. Okay. Det fanns bara pengar och det där. Okej. Okay. Är det här secret eller? Ah, det här är secret. Ah. Aha, det här är det secret då. Ow. So nice. Så det här secret nu leder till kanonkula nu, så du? Ja,
Till kanonkulan där, ja. Nice. Vilken värld kommer man då? Med den här kanonkulan då? Värld 5. Värld 5 igen då. Nej! Fan också. Jag råkade spara där. Ja. Nåväl. Då åker vi väl till värld 5 då. Oops. Fan också. Jag sparade över det sista steget. Fan också. Ah! Damn it. Men i alla fall, här får ni se då. Här får ni se dock att vad heter det? Här får ni se dock att det här är isvärlden då. Of course. Värld 5 är ju Icewall då. Om man typ följer efter Super Mario 3, Super Mario Bros 3 formulan då. Ja, men ta bara det här då. Ta borgen med minisvampen på mig också. Yes. Nu dör jag. Nej, jag dog inte. I didn't die. Go me. Shit. Ah, jag blir stor då. Jag blir väl stor då. Det där var inte bra move där. Det där var inte så bra move ifrån mig då. Ouch. Elbroma. Ah, thank you very much. Det är en jävla piece of shit. Ingen hemlighet där. Motherfucker dry bones där. Aha, en dörr. What is this? Oh boy. Ah boy. Hopp, hopp eller hopp. Nej, jag failade. Fan också. Fan också, det är med. Nej. Ah. Jag tycker det är synd. Jag tycker det är verkligen jag tycker det är verkligen synd att de tog bort Jag tycker det är verkligen synd. Jag tycker liksom att dock att det är lite synd att de tog bort hammardräkten och att plus att Nintendo tog fan, jag tog damage där, what the fuck. Jag tycker det är lite synd som sagt att Nintendo tog bort själva hammardräkten, så det är hammarbrogsdräkten och det. Och så tog de bort
Och så tog de bort också, de tog också bort groddräkten. Och så har de tagit bort också det här tanukisot också, där man blir staty och det liksom. Så de har tagit bort tre av de här fräcka och coola powerups som gjorde sin debut liksom på Super Mario Bros 3 och det. Jag tycker det är synd liksom. Jag tycker det är synd att de powerups inte finns med på. Jag tycker det är synd att just de tre powerupsen som gjorde sin debut på Mario Bros 3 inte längre existerar på de här nyare Mario-spelen. Jag tycker det är himla synd att de gjorde så liksom. Det hade varit coolt att se. Det hade varit coolt att se dem direkt där liksom. Det hade varit verkligen häftigt att se dem Hammarbros direkt och sånt där liksom. Save. Vår första extra life, vår första gröna mushrooms house. Oj, kaffet kom ut där. All right, fuck this shit. Fuck this shit. Jag safe state det här shiten. Yes, jag safe state det. That's right. Så det var Bowser då. Okej, där. Mycket extra liv. Mycket extra liv man får där då. Stage 5. Stage 5. Slå med rumpan före, ja. Yes. Boom. Och det skjut ut en eldblomma gjorde. Ur blocket där. Det skjut ut en eldblomma där, ja. Rörande frågeteckenblock här. What the hell? Kom hit och hoppa. Hoppa upp. Hoppa upp vet jag. Hoppa upp. Där är jag. Nice. Ah, de är tillbaka, ja. Ah, de där mobsen är tillbaka, ja. De där fireball enemies, ja. They are back. P-knapp där.
Ow! Ham Brothers. Ah, jag kan inte komma upp dit. Hemlighet, eller? En hemlighet, ja. I thought so. Aha! Aha! Hoppa upp! Jump! Ja, jag missade skärmintet, gjorde jag. Jag missade skärmintet! Jag missade andra skärmintet där. Fuck you. Ah! That's so nice! Yeah! Okej, let's try this again. Låt oss försöka om igen där då. Okej, det är den första skärmyntet där. Nu kommer det till i andra skärmyntet där nu. Jag ser inget jag kan förstöra. Holy fuck. Aha. Ingenting där. Ingenting där. Nej. Ja, jag ser den! Jag ser skärmintet, jag ser den! Åh, den dog där! Ah! Ah, jag ser vad jag ska göra här! Kom upp hit för de här jävla... Elfina, de är irriterande här då. Okej, du ska hoppa ner till din dom, okej. Det är en piece of shit. Upp med det, upp. Ah! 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 Ah, jag börjar power-up här. Fan, jävlar vad de är jobbiga de där. Fan vad jobbiga de är. Ah! Okej, there. Så jag, holy fuck. That's so nice. Så det var det för det här avsnittet då. Ja, det var det för det här avsnittet då, del 4. Så ses i nästa avsnitt. Ses i avsnitt 5. Ja, avsnitt 5 ska det vara, ja. Nästa gång, ja. Okej. Gamer power! Game power! Yeah!